Nära. Bara nära. Ah, det är coolt. Oj, det där var stort. God morgon. Idag är det min födelsedag och jag tänkte att jag skulle ta och vlogga på min födelsedag. Jag gjorde det när jag fyllde 15, jag gjorde inte när jag fyllde 16, vilket jag tycker är väldigt tråkigt. Men jag började skolan och gymnasiet på min födelsedag då, så jag förstår varför jag inte gjorde det. Som jag sa att jag började när jag var 16, skolan på min födelsedag, det gör jag även i år. Så att vid ett ska jag dra till skolan och träffa alla folk igen efter sen mars nu. Så jag och mamma dra och käka frukost. Så ser klänningen ut som jag ska få mig. Jag har precis gjort dagens sminkning, så att så här blev det. Jag ska nu välja ut vad jag ska ha på mig. Och jag har på mig en klänning som jag kanske ska ha på mig. Så antingen ska jag på mig denna klänningen som jag har på mig så många gånger, men jag tycker den är väldigt, väldigt söt. Eller så ska jag på mig detta. Alltså detta linnet och sen dessa shortsen. Dock är de väldigt stora så att jag behöver ett skärp. Men ja, det är de alternativen jag har att välja mellan. Så här blev det min outfit. Jag tog den här klänningen som jag hade innan idag. Och så tog jag ringar, örhänge, ett halsband som jag fick av mina kompisar i födelsedagspresent. Som jag fick av Ellen. Och sen tog jag på lite ringar som jag brukar ha. Men nu måste jag gå till skolan. Nu har vi slutat skolan för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Jag filmade ingenting i skolan. Jag filmade ingenting efter skolan. Och nu när vi var hemma. Efter skolan så... Alltså vi var tillbaka i skolan typ så här, inte ens en timme. Fick bara information. Och sen efter skolan så drog jag, Gustav, Andrea och Marre bara... till en park. Och sen drog jag och Andrea hem och så har vi kollat på tv och bara chillat. Och nu ska vi dra till BAP och käka burgare. Nu är detta dagen efter och jag tänkte bara berätta hur det var på restaurangen igår. Det var så att vi satt och väntade en timme på att få våra mat. För att tydligen så hade de tappat bort lappen där vår beställning stod på. Så att på grund av att det skedde så fick vi allt det vi beställde. Plus helt ganska mycket andra rätter och drycker helt gratis. Jag tänkte bara att jag skulle avsluta den här vloggen nu, dagen efter. Jag vet att jag inte filmade jättemycket idag. Jag önskade att jag filmade lite mer. Men när jag träffade klassen igår så ville jag ta upp kameran och säga bara, hej, jag är fortfarande youtubern från klassen, filmar. Jag vill inte göra det. Och sen när vi kom hem, jag och Andrea, så låg vi bara i sängen och kollade på tv. Så... helt ärligt var det ingenting att filma.
Jag tror jag filmade när vi fikade med mamma. Om jag inte gjorde det så ska jag ta in det klippet som jag lade upp på min Insta-story. Så har ni ju sett det nu redan. Och sen efter det, ja, efter det så gick jag och kollade jättemassa på tv. Så det var inte jättemycket som filmade, men jag filmade en hel del. I alla fall, jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal på den röda prenumerera-knappen här nere. Och klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!